Hej och välkomna till Rydskogen och Linköping. Nu ska vi bjuda på den andra och sista deltävlingen i Högtidstouren 2020, den 4 oktober. Jag heter Christer Vantanen och jag kommer att vara tävlingsledare här tillsammans med Jonas Hangmar. Eftersom det är coronatider så kommer vi inte ha någon samling, utan istället har vi gjort den här lilla videon för att prata om lite olika saker. Apropå corona, så eftersom det här är en PDGA-tävling så måste ni godkänna dispensklausulen för covid-19, eller waivern. Och den hittar du om du går in på eventet och sen trycker du på details. Och så finns den här uppe, så står det om waivern. Trycker du på read more så får du läsa igenom det här och sen trycka på agree. Det här är något som alla deltagare måste göra. Jo, och sen är det ju så att det har ju ökat nu smittspridningen när det gäller covid-19, så att vi ska fortsätta med våra vanliga hänsynstaganden. Och det gäller ju då, känner ni förkylningssymptom så ska ni lämna återbud. Ni får tillbaka startavgiften. När ni spelar, håll avstånd, rör inte varandras utrustning och ingen publik är tillåten. Det kan vara så kanske att någon enstaka caddy kan bli tillåten, men kolla det med mig, tävlingsledare, på lördag. Efter kontakt med kommunen och polisen så kan vi stänga av banan för spel. Och vi kommer ha en tävlingsledare på plats vid hål 1 hela dagen och kan avvisa de som dyker upp där. Det kan ju dock hända att det finns folk som hoppar på och börjar spela på banan på andra hål. Och möter ni sådana så det är viktigt att ni ser till dem att banan är avstängd. Och det är både med tanke på corona och för att alla grupper ska kunna hålla tempo, så att vi hinner igenom hela spelschemat innan det blir mörkt. Och apropå tempo då, så är det viktigt här. Vi har ju räknat med 2 timmar och 40 minuter för att spela en runda. Och det borde räcka även för 4 personers grupper. Men försök ändå hålla tempo. Gå raskt mellan hålen. Och är det någon som spelar långsamt så är det på sin plats att varna. Man har ju max 30 sekunder på sig att kasta. När det är ens tur och att det är fritt att kasta. Om det är risk för lost disk, starta klocka, för det är max 3 minuter som man har på sig att leta. Och sen skulle det vara någon grupp som blir efterstäntade, så kommer vi ju ändå starta nästa runda på utsatt tid. Och blir det en sån efterstäntande grupp så har de ju förtur. Och likadant så kan det bli särspel, och även särspelsgrupper har förtur. Ja, här i Rydskogen så är ju alla motionsspår och alla asfaltsvägar är OB. Som till exempel här på hål 10. Men då är det så att motionsspåren är ju, det är en otydlig gräns här. Här är det ganska tydligt att den röda disken är OB. Den gröna är ju inbounds. Medan den här gula är lite grann på gränsen. Och då är det som vanligt, det är gruppbeslut om den är inbounds eller outbounds. Och som sagt, hellre fria än att fälla. Jaha, nu är vi här på hål 4 och här finns ju ett vattenhål, ganska känt, och det finns även på hål 14. Och det som är obegränsat här är inte vattenlinjen utan den här snöret här. Så att den här röda disken här är OB medan den här då är safe. Ja, och nu har vi kommit till 8:ans tee. Här är det viktigt då att man inte kastar ut förrän det är ledigt. Och det ska vara lite framåt och även runt kröken här. Så, och det finns ett litet kikhål här man kan kolla. Ungefär här någonstans. Så att det är först när gruppen framför har passerat den här tittklubben där som man kan kasta ut. Ja, vi kommer ju vara så många här nu så att vi kommer att dela upp startfältet i 2 pooler. Och då kommer det bli så att pool A består av amatör- och motionsklasserna. Eller intermediate och novice som den heter på I-Ching. Och övriga klasser då i pool B. Följande tider gäller då. Vi kommer att starta incheckningen redan på lördag. Så lördag klockan 8 så startar incheckningen. Och stänger sedan klockan 8 på kvällen. Och vi kommer även stänga registreringen klockan 1 på lördag. Vi tänker då att pool A, runda 1, kommer de grupperna att vara ute, preliminära grupper, redan på lördag kväll klockan 9.
Sen på söndag då, speldagen, så startar pool A runda 1 klockan 07.30. Så då ska ni vara ute på era hål då vid 07.30. Pool B runda 1 startar 10.10. Pool A runda 2 vid 12.50. Och pool B runda 2 vid 15.30. Ja, och i övrigt då, vi kommer inte ha några spotters ute på banan, utan det får ni sköta själva den delen. Det är kanske framförallt hål 1 och 8 där som det kan vara aktuellt. Vi kommer inte ha någon CTP-hål, lite grann med avseende på corona. Det kommer vara särspel då. Det är ju en PDGA-tävling och det krävs särspel om första plats. Särspelshålen kommer att vara hål 10, 11 och 17 som spelas om igen tills det blir avgjort. Prisutdelning sker direkt efter rundan då, så pool A kommer direkt efter när de spelas färdigt till övningskorgen, och då vill vi ha dit de tre första i varje klass. Det kan hända att det blir några fler som får pris då, men de tre första vill vi ha fram till prisutdelningen. Ja, det var väl det hela, och det är bara att höra av sig om det är några frågor, antingen till mig då, Christer Valtonen, via Messenger eller mitt telefonnummer 0702 92 89 92. Jonas Hangmar är assisterande TD och kan också hjälpa till framförallt med regelfrågor. För information, så om det är någonting som jag behöver gå ut med eller vi kommer behöva gå ut med, så är det högtidsgruppen på Facebook som vi kommer att använda. Ja, väl mött på söndag. Ska bli kul att ses allihop, och lycka till!